Sådär. Medelvärdet av tre tal är 19. Vad är talens median? Om jag får veta att ett av talen är 14 så kan i princip de andra två talen vara vilka tal som helst så länge summan av de två talen tillsammans med 14 när jag delar med 3 blir 19. Så informationen i ett räcker inte. Ett av talen är 27. Det gäller ju på precis samma sätt som i 1. Att få veta vad ett av talen är gör inte att jag kan tala om vilka de andra två talen är. Jag vet bara att summan delat med 3 ska bli 19 av de här talen. Men om jag får använda ett och två tillsammans. För med medelvärdet. Jag kan skriva det. Det är lika med summan. Av de tre talen. Delat med antal tal. Sådär. Och om jag vet medelvärdet. Det är 19. Och jag vet hur många tal det är. Så vet jag att summan här då. Av de tre talen. Det måste vara lika med 19. Multiplicerat med 3. Om jag då vet att det ena talet är 14 det andra talet är 27. Då kan jag räkna ut vad det sista talet är eftersom att jag vet att summan är 19 gånger 3. Och vet jag vilket det talet är så kan jag ställa upp dem i storleksordning och berätta talets median. Så i ett tillsammans med två då räcker informationen för att lösa uppgiften här.